prata med Aiza, Aiza, Aiza. Hej då. Hej. För en glad gäng. Ja. Finns det? Aiza, hej, artig tötta. Ja, hej, artig tötta. Ja, det är väldigt artig tötta. Spring, spring, kom. Ja. Ja. Kenzo, jag älskar att Herlig och han lagar de där lirar. Kenzo. Det är bra, Kenzo. Siri? Siri, jag tar sig. Det var det mesta jag skulle filma för farta du har. Ja. Yeah.